it's a hard knock life. Men schysst att det skyndar så mycket, nu kommer jag komma för sent. Alltså det med duscharna, det funkar inte. Trängs inte, och bara lägg av. Ni vet att det är typ bajs där inne. Varför ni inte vågar duscha? Men alltså det blir alltid så här. Hallå, skynda er. Nej men, sluta filma. Vad har ni på med? Ni hittar så ser på vara.